Båttillverkningen på Rosättra båtvarv 1886 startade med insikten om att människor började använda båt för nöjes skull. Och inte bara för brödfödan och att man behövde åka på vattnet för att överleva, utan för att det är lust som driver människor ut på vatten om man vill göra någonting roligt. Och där började Rosättra båtvarv och man ville leverera solitt hantverk till bästa möjliga pris och hög kvalitet och hjälpa människor att komma ut på vattnet redan 1886, vilket är fantastiskt så här 140 år senare. Rosättra startades av familjen Jansson 1886 som drev varvet väldigt lyckosamt i över 50 år. På 40-talet så jobbade min farfar Fritjof Gustafsson på varvet här ett par år. Det var något helt nytt för farfar. Han var snickare och byggare men älskade hantverket och mahognen istället för furut som man då använde när man byggde hus. Så började han använda mahognen istället och bygga segelbåtar och motorbåtar i mahogny. Efter ett tag så fick han erbjudande att ta över företaget helt enkelt. Så 1948 så förvärvade farfar och farmor Fritjof och Göta Gustafsson Rosättra båtvarv. De fick 3 söner, Ola, Mats och Janne. Och de drev varvet vidare från 60-talet och framåt. Och efter det så är det min far Mats Gustafsson som har utvecklat vidare över 90-talet och 00-talet. Och idag så är det jag, Daniel, ihop med 2 bröder, Kristoffer och Marcus, som driver verksamheten. Så att vi hoppas verkligen att vi ska kunna bygga upp företaget och lämna det vidare till nästa generation på ett bra sätt. Det finns ju många anledningar varför Rosättra båtvarv har överlevt många utmaningar i världen. 140 år så hinner ju hända en hel del. Min bild av Rosättra är att Rosättra är flexibla, man har en driftighet framåt och man är också anammar nyheter och ny teknik i rätt tempo. Vi går inte för fort, vi går inte för långsamt, vi kan balansera det där. Rosättras framåtanda har ju mycket att göra med familjen också, ska jag säga. Vi tänker generationer. På samma sätt som vi tänker när vi bygger en segelbåt idag så ska den hålla över flera generationer. Och det är på samma sätt som vi vill driva verksamheten. Och det där har genomsyrat sedan första ägarfamiljen. Att man verkligen vill så här för att skörda senare. Och på det viset så överlever man ju väldigt många och jobbiga tider i världen. Flexibilitet också, att kunna anpassa sig efter vad kunder och vad tiden vill ha. Tekniken ändras, materialet ändras och hur människor vill segla på vattnet och fara på vattnet ändrar sig också över tiden. Och där har Rosättra varit duktiga på att anamma nya saker och nytt beteende hos människor. En anledning till Rosättras överlevnad har också varit att vi har hållit oss till en stabil utveckling. En småskalighet som har garanterat en väldigt hög kvalitet. Samtidigt som småskaligheten har gjort att vi har kunnat investera på ett smart sätt framåt. Man har inte i historien överinvesterat och gått åt fel håll, utan vi går många små steg åt ett kontrollerat håll. Nyfikenheten har genomsyrat alla generationer som har drivit Rosättra. Vi 3 bröder som driver verksamheten idag vill verkligen framåt och in i framtiden. Vi vill göra det med förstånd, vi vill vakta det som är unikt i verksamheten. Hög kvalitet, högt hantverk, våra DNA i våra båtar. Men vi måste också investera och våga investera i teknik och nya människor.